Innan den här videon vill jag bara säga att jag kommer att befinna mig just idag i Hofors kommun, i Hofors Folkets hus, och livestreama där inne i en biograf mellan 16-19.00. Om inte ni kan komma, gå in på min livestream och följ mig, där finns länken beskriven till den. Men gå in på min livestream runt 16.00, kommer jag gå live då, så missa verkligen inte det. Det kommer bli fett, så missa verkligen inte det. Då vidare kör vi, let's go. Ja, tjena och passa, tjena och one. Ja, välkommen ska just du där vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag, som ni ser framför på skärmen, så är det med Fortnite. Och i dagens video så är det ett gameplay här på solo under turneringens gång. Men han inte kör, jag var typ såhär en timme försenad, så han tyvärr inte får mycket pengar alls. Men skit i det, idag så kör vi ett gameplay här. Och i gameplay kommer ett asroligt bugg med de här ballongerna som gör så att liksom bugga sönder med när man hoppas att det är askul. Så kolla igenom hela videon. Jag tyckte det var askul som satan, så incheck videon här, like på videon och kommentera någon fin kommentar där nere för om ni känner för det. Så då går videon och kör vi. Let's go. Men det sa ju bänk. Det sa ju inte marklyft, det sa ju bänk. Så alltså, är det någon som vet om att ta bort Snapchat så här? Det ringer för Snapchat så här. Jag vet inte varför alltså. Alla så ringer mig och blockar alltså. Så här är det bara. Nej, jag fick inte nytt PB marklyft egentligen. Det är det verkligen inte. Mitt PB är 180. Det var 106 jag körde där. Det finns en setting när man typ tar en öppen grön typ. När man tar upp en grön vet du det, AR säger, så har vi en grå. Då vet du det, ska den byta ut den typ bara, tycker jag. Jag har sett en gym-vlogg från dig. Ja, vi får se. Jag tycker det är cringe som fan att vlogga alltså. Jag tycker inte om att vlogga. Jag tycker det är obehagligt typ. Jag vet inte varför. Ja, jag vet. Du skickar notis alldeles nyss ju, eller hur? Det måste vara lösen som buggar idag. För de funkar inte för mig tydligen. Alltså typiskt idag. Varför just idag? Vad ska allting bugga idag för? Va? Doghouse. Oh jävlar, åh, där kom den. Oh my lord. Oh my lord alltså. Där kom den. Nu funkar den, det var bara din alert som buggade. I alla fall, mannen, tack för din information. Kingen är du, nu funkar de. Jag ska spö bara. Är det spö du vill ha? Upp, upp och iväg. Upp, upp och iväg. Då måste jag komma och åka då. Det tar man liksom bort alla samtidigt, vet du.
Min tar bänk, jag tar 90 kilo max. Jag är skitsvag i bröst, men jag är stark, vet du det. Jag är stark i ryggen, som fan. Vi gör så här då. Det gick inte, fan. Hejdå ballonger, hur bra? Nej, kolla bugget. Skickar igen. Aja, hej, sajter. 0 sekunder, sexypapper. Oh, alltså, vad händer? Alltså, det där var ju fett länge sedan du skickade där, då. Kolla. Vad är det som händer? Kolla det, nej. Det kommer vara så hela gamet. Nej. Oh my lord, alltså. Alltså, kolla när jag hoppar runt. Alltså, jag orkar inte. Jag hittade en bugg. Jag hittade en bugg. Alltså. Här är jag! Ho! Alltså. Och jag älskar spelet, alltså. Hej! Wow! Wow! Men jag måste ladda, what the fuck?
Dab! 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 New emote leaked, ja det är den alltså. Baby dab. Men nu visar de man hoppar också. Ja, kolla! Visar de man hoppar också. Vad fan, topp 10, what the fuck? Kan man åka rakt igenom den här då? Nej, fan inte. Mm. Allt är ladda, vad fan alltså. Och där är luften. Dab. Och dab. Får man överbygga tiden, så jag överbygger hela tiden honom typ. Dab. Baby dab. Mm. Och dab! Och dab! Undrar om de också ser det här, de bara what the fuck is cheating man? He's fucking cheating! He's hacking! Way! Way! Kolla när jag laddar upp i luften! Åh, jag orkar inte spela alltså.
Han ser alltså, mot säcken. Nej, den är buggad tror jag. Fan också. Löst han bara. Jag missade rockets fan också. Han är på trädet, han är på trädet, det ser han. Hårsad noob. Åh jävlar, helvete, han var ju fan här ju. Man kan inte bygga här ju. Alltså wow, man kan inte bygga här. Ooh!